kväll. I takt med att bristen på egna bostäder för flyktingar har blivit större så har hot och våld ökat kraftigt. TV4:s granskning visar att antalet incidenter ökat med mer än 75% de senaste 5 åren. Marcus Noterius rapporterar. Jermai från Eritrea bor på ett nystartat privat asylboende i Åre tillsammans med 150 andra asylsökande. Jermai berättar att han inte trivs på boendet eftersom det är alldeles för mycket bråk. They are fighting each other and they insult the the staffs and the especially at the night they drink some things and they make noises. We can't sleep. We are human beings. Not an animal. TV4-nyheternas granskning visar att antalet incidenter, det vill säga våld och hot mellan asylsökande eller mot personal på Migrationsverkets egna boenden ökar kraftigt. Från knappt 300 tillbud 2008 till över 500 incidenter förra året. Alltså nästan en fördubbling. Då ska man komma ihåg att antalet asylsökande också mer än fördubblats sedan dess. Men samtidigt är mörkertalet på antalet incidenter på de privata asylboendena stort. Så här säger Migrationsverket. Eftersom personalen på privata boende inte är anställd av Migrationsverket sker inte samma typ av incidentrapportering. Det här innebär att Migrationsverket inte har en aning om hur mycket hot och våld som sker inne på de 250 privata asylboendena. Migrationsverket säger att det med stor sannolikhet skulle bli färre incidenter om man hade eget boende till de asylsökande. Men i dagens bostadsbrist så måste man ha uppemot 200 asylsökande på varje boende. Det bor mycket människor på trånga ytor. Människor som kanske inte har ett gemensamt kommunikationsspråk, de kan inte prata med varandra. Det är spänt, irriterat. Det behövs inte så mycket för att tända gnista. Jag tror inte att vi kan fösa ihop 200 svenskar på ett boende någonstans i Sverige och de ska hålla sams i ett år. God kväll. TV4-nyheterna kan idag berätta om att Migrationsverket bryter mot sina egna regler. Personalen på många asylboenden får ingen introduktion när de anställs, trots att Migrationsverket ansvarar för att de ska få det. Nu riktar asylkommittén skarp kritik mot Migrationsverket, rapporterar Marcus Noterius. David Olofsson var tidigare anställd vid ett asylboende i Piteå. Han kastades direkt in i verksamheten utan något krav på bakomliggande utbildning. Just i det tillfället var jag så himla glad att jag fick jobba. Och sen så inser man ju allt eftersom att det känns inte riktigt. Så att man kan inte leverera med den kompetensen som man har utan man behöver mer än så. Vi tog hjälp av 25-åriga Lucy som ringde runt till 10 olika asylboenden och låtsades söka jobb. Bilden som växte fram var tydlig. På 7 av 10 asylboenden krävde man inte någon som helst utbildning för att få anställning. För vår del här så är det ingen speciell utbildning så sett är det inte. Alltså ingenting speciellt för flyktingverksamheten, det har vi inte så. Utan social kompetens och så är det viktigare än utbildningar. Det är ju en sorts krishantering om man jobbar med människor som är i trauma på ett eller annat sätt. Dessutom fick vi reda på att personalen på dessa 7 asylboenden inte fått någon som helst introduktion av Migrationsverket. Trots att verket själva skriver att det är obligatoriskt. Det innebär alltså att Migrationsverket bryter mot sina egna regler. Lars Fagerström jobbar för asylkommittén i Halland och har under 20 år besökt massor av asylboenden. Han är kritisk till att personalen inte får någon introduktion. En introduktion är ju jätteviktig, för det är inte lätt att om man inte har en livserfarenhet att möta människor i kris. Man kan må förfärligt dåligt själv också utav detta, för att inte tala om hur flyktingarna mår när de inte får någon, möter någon som har lite erfarenhet. David Olofsson jobbar idag inte kvar på asylboendet och han tycker att utbildningsnivån behöver höjas hos den personal som arbetar med flyktingar. Vissa dagar var bra, vissa dagar var mindre och de jobbiga dagarna naturligtvis när det fanns situationer som kändes jobbiga. Situationer när man måste stötta och hjälpa till när man inte känner sig tillräcklig.
Och som nyheterna rapporterat så har våld och hot ökat på asylboenden de senaste 5 åren. Migrationsverkets operative chef Mikael Ribbenvik säger att det skulle ske färre incidenter om man kunde erbjuda enskilt boende till de asylsökande. Men han menar att det är omöjligt med dagens bostadsbrist. Ja, det största problemet är ju boendesituationen. När det kommer över 2000 människor i veckan och det finns en begränsad bostadsmarknad i Sverige så är det ju såklart detta som är det stora problemet. Varför gör ni inte introduktionen som ni själva skriver att ni ska göra av nyanställda? Nej, det är ju en ambition som vi har haft som vi inte kan leva upp till. Jag tycker att det hade varit väldigt bra om vi hade haft möjlighet att göra det. Nu har vi fått prioritera andra saker och den dagen vi kommer tillbaka i ett normalt läge då ska vi titta på om vi kan göra det. Stefan Löfven valdes idag till statsminister av riksdagen. Och trots att han valdes av en minoritet av riksdagsledamöterna så var det en nöjd Löfven som kom till riksdagen idag.